Välkommen till andakt här i Tegs kyrka. Jag är jätteglad att du tittar in här och vill dela den här stunden med mig. Idag när vi är på den 1 maj, en sån där speciell dag då det kanske känns som att våren faktiskt på riktigt är här. Att vi kan bli fullt övertygade om det. I kyrkans år så har vi kommit till 3:e söndagen i påsktiden och temat idag är den gode herden. Så det ska vi fundera på. Vad kan en herde få vara för dig? Herren är min herde, så stod det på ett klistermärke längst fram i min konfirmationsbibel. Och så en hälsning från den församlingen där jag konfirmerades. Jag brydde mig inte så mycket om de där orden som 15-åring. En herde, det sa mig inte särskilt mycket. Men jag minns några år senare då jag noterade på en av min mormors tavlor. Hon hade många sådana bibeltavlor. Men hon hade en tavla där det var en man med en stav och så var det många får på tavlan. Jag tyckte alltid att den här tavlan var ganska ful, så jag hade stört mig på den och inte riktigt förstått varför har hon den uppe i sitt sovrum. Men då såg jag, Herren är min herde, stod det ju på tavlan. Och då förstod jag, ja men det var det som klistermärket i min konfirmationsbibel ville påminna om. Det bibelordet, det hade någonting med en herde och några får att göra. Under min prästutbildning så fick jag en annan bild för vad det kan vara att vara en herde. Det var en lärare som berättade om ett för henne viktigt bibelställe. Där det också står om att Jesus är våra själars herde och vårdare. För mig blev de orden någonting annat. Våra själars herde och vårdare. Någon som inte bara visar vägen utan som på riktigt också bryr sig om hur vi har det. Hur vi mår. Vad vi tänker på. Någon som stannar upp. Som tröstar. Som väntar in när vi behöver samla ny kraft. Och som hjälper oss vidare. Jag ska läsa texten ur den kända Saltarsalmen, psalm 23. Herren är min herde. Ingenting ska fattas mig. Han för mig i vall på gröna ängar. Han låter mig vila vid lugna vatten. Han ger mig ny kraft och leder mig på rätta vägar, sitt namn till ära. Inte ens i den mörkaste dal fruktar jag något ont, ty du är med mig, din käpp och stav gör mig trygg. Du dukar ett bord för mig i mina fienders åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och fyller min bägare till bredden. Din godhet och nåd ska följa mig varje dag i mitt liv. Och Herrens hus ska vara mitt hem så länge jag lever. Det finns ju många som vill ha följare utan att för den skull kalla sig herde eller så. Kanske är du en sådan som har följare. Som har ett konto på sociala medier som det är många som vill följa med i. Jag tänker på Jesu vänner. Alla kvinnor, män och vänner bortom den binära uppdelningen. Alla som hade varit med om någonting alldeles särskilt.
fått en person att följa. Alla som hade lämnat allt, alla förväntningar på hur livet skulle bli. Familjens förväntningar, ens egna förväntningar, traditioner, ja allt. För att följa någon som var så annorlunda. Det måste ha funnits någon känsla av att det här var på riktigt. Det här var någonting annat, värt att lämna allt för. Kanske blev Jesus med tiden deras själars herde och vårdare. Inte bara någon som visade vägen, visade en flock vägen, utan någon som också tog sig tid att höra hur det är med själen, hur vi har det, hur vi mår. Kanske blev Jesus den som delade det bubblande skrattet, som hjälpte till att torka tårarna, tvättade såren och lyssnade, fanns där. Någon som gav frid och förlåtelse och nytt hopp. Du kom till oss som gryningsglödan och fyllde världen med din kärlek. Du bar all makt i dina händer, men du sökte dig ändå till våra liv. Tack för att du vet hur det är att vara människa, för att du inte räds det svåra. Gud, visa oss att du finns här i livet så som det är idag. Du som vill vara våra själars herde och vårdare. Visa oss tecken på att du finns vid vår sida, redo att trösta och bära. Fyll oss med nytt mod och ge oss framtidshopp. Tack för att du kom hit och att dansen kan leva tack vare dig. Sången kan stiga och skrattet kan bubbla. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Tack för den här stunden tillsammans. Jag önskar att Gud ska ge dig sol och fågelkvitter på din färd.